10 med David. Ja, jag är Seppo. Vem är Seppo? Ja, okej, vi då håller alla käften. Jim var cool. Ja, jag vill döda. Är det någon som behöver regler? Jag fattar inte. Stefan, var tyst under tiden. Du får bara prata under mötet. Man lär sig. Är du död så ska du hålla käften tills hela tiden. Under mötena också. Varför kör vi inte in game? Det funkar inte så. Och om man är spöke så ska man fortfarande göra färdigt sina sådana grejer. Lärde jag mig sist. Är det ännu en ny bana? Ny map? Vad fan är det här? Ska man hålla på? Hur var det nu? LT. Oj, nu är det mycket jag måste lära mig här. Ja, vad fan. Men inget hänger ihop. Vad fan? Jag har typ glömt hur fan man gjorde. Ja, jag hinner inte. Vad fan hände nu? Vem han hittades? Inte ens kolla för fan jag var. Nu får man prata, Stefan. Jag stod alla där utom höger. Alla utom Ada får prata. Men alltså, jag vet inte ens vart jag var. Jag försöker vart var kroppen? Ja. Första frågan, vem hittade kroppen? Jag hittade kroppen och... till höger. Det var det. Men tryck tab nu. Du kan laboratory. Men jag kan bara säga så här. Alltså, du springer egentligen ingen roll vart jag var. För precis när jag kom dit så ser jag Jim bara slicea Adams huvud. Ja, då var jag där. Nu röstar vi på Jim. Ja, hallå! Lugn. Jo, om vi säger så här då. Om det inte är Jim, då vet vi att... Du kan inte bara kasta under bron. Då kastar vi Filip. Ja, det låter väldigt. Oj, vad fan röstade jag nu? Stefan röstade också innan informationen kom, så han är ju också potentiellt. Jag kan klara ner min och sådär. Dream, alltså, men det var lite otroligt. Jag tycker det är dåligt. Det såg väldigt roligt. Kom igen nu, Jim, det är du kvar. Först. Jim måste rösta. Jim ska rösta. Ah, oj. Steph och Robin. Stefan. Vad Steph kan ju bara vilja vara rolig. Det är ingenting. Han kan man ju bara fimpa bara för att det är enkelt. Oj, nu på det. Nu har han olika skolan. Just det, man fyller på. Jag har aldrig varit på den här banan. Vad ska jag göra då? Det är ska du lista ut själv. Du har högst upp till vänster kunde framta task. Då står det vad du ska göra. Varför lyser den rätt på skärmen? Vänta. Trasigt. Ja, för att jag var ute. Oj. Vänta, jag tror det är Neos. Jag mötte Neos och sen när jag sprang därifrån så mötte jag Sebbe. Och nu är Sebbe. Jag mötte precis Sebbe också. Ja, på vägen ut. Neos började jaga mig lite halvstekt. Så sprang från och sen när jag sprang därifrån såg jag Sebbe springa uppåt. Och sen Filip, vi sprang bortåt. Det är min gissning. Men det är två döda. Han måste döda någon mycket tidigare i så fall. Micke låg död längst vänster upp. Jag har inte svarat på vänster sidan. Jag springer ju fan runt och gör mina... Var de med som var till högersidan eller? Jag var högersidan. Vänta, vad heter det? Jag längst till höger i specimen room. Ja, när vi var högre upp, vi var vid labbet Stefan, ungefär. Var det du då, Stefan? Om du öppnar kartan ser du dig. Absolut inte, jag. Jag har inte en jävla aning, vad är du på med? Tryck tab. Men efter tabbar så får du kartan. Det här är tab du får karta. Det gör ju mitt liv. Nej, enligt dem. Jag bara säger det här då, det säger ingenting. Ja, men du ser alla utropstecken. Det är dina task. Du ska springa till dem och göra dem. Okej. Och du ser att gubben vart du är just nu. Kan du säga vart du var på mappen?
Är du imposter? Står ju inte. Så kan du fortfarande få utropstecken. Då kan du stå och gå dit och låtsas göra dem liksom. Du kan inte göra dem. Men vart är du? Men Hagis, Neos menar jag, vad har du för försvar? Jag var i laboratoriet och gjorde en sån task. Sen då? Du sprang höger ner mot specimen. Ja, men jag hittar ju fan inte vart jag ska ta vägen. Det är ju fan jävla labyrinten här banan. Ja, man kommer ju inte ut någonstans heller. Nej, jag menar det. Laboratoriet hela vägen ner runt. Ja, det är ju det. Och jag har ju inte lärt mig banan. Och så är det ju väggar överallt. Och jag har ju fan ingen aning vart jag ska ta vägen. Jag har ju spelat den här banan. Jag har inte sett... Jag såg Micke i början, sen har inte jag sett någon. Filip såg jag... I laboratoriet. Och sen... Jag var borta... vad fan heter det? 5 sekunder. Och så sprang jag till laboratoriet och gjorde ett task. Åh, schysst. Sluta jäppa nu för fan. Det är du. Det var inte han. Det var bara för Sebbe var död. Hur vet man om man är imposter? Hur står det någonstans på skärmen? I början här, när det ser ut så här, då ser du om du är crewmate eller imposter.